200 dömda brottslingar går på fri fot och undviker straff. Detta inleder ett inslag i Sveriges Radio. Hur kan det se ut så här? Med mig för att kommentera mer om det här har jag då Kristoffer Jarnvall med mig i studion från Nyhetsbyrån. Välkommen. Tack. Så berätta mer, vad vet vi om den här situationen nu? Ja, det är precis som du säger. Alltså runt 700 stycken dömda brottslingar går lösa någonstans i Sverige eller någon annanstans. Så enligt Leif G.W. Persson som har kommenterat det här då i Sveriges Radio så har han sagt att många har då utländsk anknytning. Mm. Och det innebär att de här brottslingarna, de har inte anmält sig på anstalten där de ska avtjäna straffet. Det handlar kanske inte om mord och våldtäkt och så, utan det kan ju vara enklare stölder så att säga. Men det vet man inte. Jag vet inte exakt vilka typer av brott det handlar om, men de går lösa i väntan på straff helt enkelt. Och bor de då i något annat land? Jag menar, det är ju fritt fram för folk från Baltikum eller Östeuropa och resa ut och in i Sverige. Men varför går de på fri fot om de är dömda brottslingar då? Ja, det kan man ju tycka. Va? Alltså, det är ju en resursfråga det här. Och kriminalvården har inte plats. Det finns inte platser i kriminalvården. Vi har fler brottslingar än vi har fängelser helt enkelt. Va? Mm. Sen är det en resursfråga för polisen också. Alltså deras möjligheter att eftersöka de här är begränsade, därför att när förundersökningen är avslutad, då kan du inte ta hjälp av banker, telekomföretag och så där för att efterlysa folk, utan då måste du börja knacka dörr, och det har polisen inte resurser till helt enkelt. Vi har för få poliser, vi har för få fängelser. Så vad kan man ens göra åt en sån här situation? Det känns ohållbart. Ja, jag får anställa fler poliser och bygga fler fängelser. Det är ju det handlar om. Alltså, Leif G.W. Persson då, han säger så här att det här är människor då som, eller tjuvar och banditer som ofta hör hemma i, han säger de baltiska staterna, det kan vara Östeuropa också. De har naturligtvis, jag menar, det är öppna gränser, de har åkt hem. Ja. När rättegången var klar, och vi är ju med i EU så att säga, va? Mm. De har åkt hem och de har säger ändå, de har inte en tanke på att åka till Sverige för att sitta av sitt straff naturligtvis. De håller sig hemma så att vi får. Och det här kan ju också vara potentiellt farliga människor då som befinner sig. Kan det ju vara alltså, de skulle sitta av sitt straff i Sverige, men ofta handlar det ju om stöldligor och sånt som har bara kommit in eftersom gränserna är helt öppna, och sen så åker de hem igen när rättegången är avslutad och slipper straff på det sättet. Ja, tack så jättemycket Kristoffer för att du kunde vara med mig och kommentera det här. Tack. Och tack allihopa för att du tittar på Riks. Hej allihopa och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp, så tryck på ringklockan.